det är en relativt rak rad ändå, tycker jag. Ja, den är så här. Där, höjden är ju helt fenomenal. Ja, det blir nog fint det. Det är bra ergonomi i de här gamla köken. Alltså, folk var ju verkligen kortare än förr. Hur lång är du? Jag är en 88. Mm, då kan jag tänka mig hur det känns, för jag är bara en 76. Mm. Jag har varit singel i något år nu. Jag trivs väl bra med singellivet. Men det är inte det som jag siktar på att vara. Hur känns det nu till dig? Hur känns det nu? Just nu känns det faktiskt jäkligt bra. Det är kul. Jag har ju sagt det, jag vill komma ifrån och hänga med i gruppen. Mm. Det var jättekul att vara med henne på tu man hand. Samtidigt som det liksom är skitpirrigt och man är jättenervös och har tung häfta och man liksom vet inte hur man ska bete sig. Självklart känns det mig. Du måste ju få lika mycket tid med alla, såklart. Ja, alltså lika mycket för att inte, så ingen får känna att jag hela tiden väljer att snacka åt ett håll eller titta åt ett håll. Liksom. Det är så det funkar. Men... Ibland kan ju en tjej vara så snygg så man vågar ju inte ens titta på henne. Och här är det väl i samma sak. Dels att hon är snygg som man gör på sig ibland. Och sen så är hon väl så pass klok och förnuftig och förståndig så att man liksom vill ju inte framstå som en idiot när man pratar heller. Och hur kommer vi ut då? Ja, men nu är det bara ta traktorn med min vattentank. Så jag tänkte, du som har lite traktorvana kan få skjutsa mig så sköter jag och öppnar grindarna. Ja, visst. Ja, men det ska nog funka. To work every morning. Lately it seems like a grind. When I'm without you, I think about you. Can't get you out of my mind. Det känns fortsatt faktiskt bara jättemysigt att hänga med Stefan. Och jag känner mig både lugn och avspänd med honom. Och det för mig som är lite manisk och håller lådan är osäker, så är det bra betyg. Det finns inget att köra in i. Så det är ju ganska skönt. Sådana här körningar är ju faktiskt helt precisionslös. Och han har ju redan visat att han kan köra traktor. Mästrade min setor med bravur här. Och man mår bra helt enkelt när man är kring honom. Det gillar jag. Got a perfect solution. Hope that it won't be declined. Let's stay together. Now and forever, can't get you out of my mind. I go to work every morning. Lately it seems like a grind.